Shalom vänner, profetisk uppdatering 15 november 2024. Ämnet som jag vill ta upp idag, det är dödshjälp. Och jag kommer att läsa upp en artikel om dödshjälp och avsluta med vad Bibeln säger om det. Bibeln är lika aktuell i alla tider, som vi vet. Och den som tror att Bibeln bara är en gammal bok vet inte vad han talar om, skulle jag vilja säga. Först vill jag ändå ta upp något från min profetiska uppdatering 11 november om FNs agenda när det gäller att sexualisera barn. Jag har letat upp en video på YouTube med Aida Reva som någon tipsade om, som hade hört att hon tagit upp det här. Hon kämpar ju för barnen. Och den som är intresserad kan få mycket mer information där. Den heter Stoppa Skolverkets läroplan, agenda och utökat ämne. Som ni ser här, om ni söker på det eller går in på vår hemsida på novembersidan finns det också min kommentar där och länken till Aida Revas YouTube-video. Det finns en sajt på nätet som förnekar att det här är sant. Det kan vi bara kasta i soptunnan, för att här får vi ännu mer bekräftelse från Aida Reva på att det jag tog upp är sant, tyvärr. Och sen gällde det tidelag som jag tog upp. Och någon mejlade om att den här lagen om förbud från år 2014 fortfarande gäller. Trots att Liberalerna och Socialdemokraterna kämpade med näbbar och klor emot den, förstår vi. Det verkar alltså som lagen gäller, men att det inte är straffbart med tidelag om inte djuret tar skada. Och då är det ju i så fall en väldigt tandlös och ganska meningslös lag. Men jag vet helt enkelt inte exakt vad som gäller. Men vilket fall är tidelag, alltså sex med djur, naturvidrigt och förbjudet av skaparen själv i Bibeln, i bibelordet. Det verkar lite osäkert där, alltså. Jag sökte på nätet och då får man direkt upp att det inte är förbjudet. Men den som är intresserad av att veta exakt kan ju själv då söka vidare på detta. Det finns en motion som lades in, men det står inget om hur det gick med den, så att det verkar lite osäkert. Men det handlar alltså tidelag, alltså människor som har sex med djur, och det är alltså enligt Bibeln förbjudet. Nu går vi då till dödshjälp eller eutanasi, som är på ett brant sluttande plan, vill jag säga. Kanada går allt närmare eutanasi på begäran utan undantag. Och det här är en artikel av Jonathan Van Maren den 30 oktober i år som jag läser upp här. Kanadas självmordsaktivister och dödshjälpsförespråkare lovade allmänheten att vägen till medicinsk hjälp för att dö skulle vara en smal väg med höga skyddsräcken. De ljög. Det är en fyrfilig motorväg och det är ingen som patrullerar den. Det går inte en vecka utan någon dyster ny utveckling, och vår regering vägrar lyssna på dem som slår larm. Den 16 oktober behandlade Associated Press de frågor som eutanasileverantörer diskuterar på sina privata forum. En berättelse visade en hemlös man som dödades av en dödlig injektion. En läkare skrev att även om hans patient hade en allvarlig lungsjukdom berodde hans lidande mest på att han är hemlös, skuldsatt och inte kan tolerera tanken på långtidsvård av något slag. En respondent ifrågasatte om rädslan för att bo på äldreboendet verkligen var outhärdlig. En annan sa att möjligheten att titta på väggen eller taket i väntan på att bli matad för att byta blöjor var tillräckligt smärtsam. Mannen avlivades så småningom. En leverantör sa att alla förslag att det skulle ge patienterna bättre boendealternativ innan de erbjöd dödshjälp
verkar helt enkelt orealistiskt och därmed grymt mitt i en nationell bostadskris. En annan presenterade en läkare som diskuterade om fetma gjorde någon berättigad till assisterat självmord. En kvinna med svår fetma beskrev sig själv som en värdelös kropp som tar plats. Hon hade tappat intresset för aktiviteter, blivit socialt tillbakadragen och sa att hon hade ingen mening, enligt läkaren som granskade hennes fall. En annan läkare resonerade att dödshjälp var berättigad eftersom fetma, citat, är ett medicinskt tillstånd som verkligen är allvarligt och oundvikligt. Och den kanske mest skrämmande historien av allt är fallet med en kvinna som konsekvent tvingades att acceptera döden. När en vårdpersonal frågade om någon hade avlivat patienter för blindhet rapporterade en vårdgivare 4 sådana fall. I en sa de var en äldre man som bara såg skuggor. Hans frus vårdgivare, alltså då när han begärde dödshjälp, han ville att hon skulle dö med honom. Paret hade flera möten med en bedömare innan hustrun äntligen gick med på att bli dödad, sa leverantören. Hon dog oväntat bara dagar innan den planerade dödshjälpen. Läs det noggrant. Paret hade flera möten med personen som bedömde deras rätt till dödshjälp innan hustrun äntligen gick med på det, det vill säga bröt ihop och samtyckte att bli avlivad. Andra leverantörer nämnde exempel på människor som avlivats för sorg. Det borde vara uppenbart för alla som tittar på vad som händer i Kanada. Det finns inga bromsar på det här tåget. Det blir bara värre. Linda Madaford, den nyvalde, och här är en Linda Madaford som nyvald president för Regina Catholic Women's League, som delar med sig av sin familjs erfarenhet. Jag hoppar över vad kongressen kallas där. Efter att hennes mamma gick bort flyttade Madafords familj sin pappa till en vårdsanstalt i Saskatoon. Just dagen efter fick vi ett allmänt e-postmeddelande som inbjöd oss att komma till en presentation i matsalen, sa hon. Ämnet: tillgång till dödshjälp. Madaford tillade att det finns en push uppifrån och ner. Att om du inte gör det, om du inte är öppen för idén, så borde du vara det. Jag är orolig för de människor som känner pressen av ja, min läkare rådde till det. Eller någon med ditt urklipp kommer fråga det hela tiden. En annan berättelse som täcktes den här månaden av Telegraph förmedlade upplevelsen av en kanadensisk kvinna som genomgick en livräddande canceroperation som erbjöds assisterad självmord av läkare när hon skulle gå in i operationssalen för sin mastektomi, tror det översatt så. Ingen av dessa berättelser verkar ge dödshjälpsaktivister en paus. Istället trycker de hela tiden på för mer. Den 16 oktober publicerade Financial Post en ledare av Andrew Roman med titeln "Du borde kunna reservera Made-tjänst". Quebec kommer att låta människor förbeställa medicinsk hjälp för att dö. Ottawa borde inte försöka stoppa det. Människor borde ha den rätten. Alla som fortfarande argumenterar om rättigheter när kanadensiska läkare avlivar patienter för sorg, fetma, hemlöshet, funktionshinder och en uppsjö av alla andra tillstånd bör inte tas på allvar. Men här är Roman som hävdar att om vi inte tillåter detta kommer alla typer av äldre personer med demens inte att dödas. När Kanadas befolkning fortsätter att åldras kommer efterfrågan på MAID, alltså det är ju dödshjälp då, medicinsk hjälp vid döende, bara att öka. Men med en ökning av antalet demenssjukdomar blir patienters kognitiva förmåga att samtycka en barriär.
Prevalensen av demens mer än fördubblas vart femte år bland seniorer och stiger från mindre än 1% i åldern 65-69 till cirka 25% bland personer 85 år och äldre. Sedan, som avslöjar en hisnande okunnighet om hur Kanadas dödshjälpsregim har utvecklats, skriver Roman detta. Det finns inget bra skäl till varför, med de många skyddsåtgärderna i Ottawas och Quebecs lagar, patienter ska hindras från att göra förhandsförfrågningar inom deras tillstånd innan deras tillstånd gör dem oförmögna att ge samtycke. Och inget bra skäl till varför deras läkare skulle bli kriminella för att de respekterade sina patienters vederbörligen fastställda förhandsförfrågningar. Ingen bra anledning varför. Skyddsåtgärder. Vilket skämt. Han avslutar. Mig bör regleras också under provinslag och av samma medicinska högskolor som reglerar abort. Ottawa bör ändra strafflagen för att helt och hållet undanta MAID och, som är fallet med abort, låta läkarkåren göra sitt arbete i enlighet med provinsens regler och patienternas önskemål. Och där har du det. Dödshjälpsaktivisternas slutmål. Dödshjälp på begäran. Läkare som har tillstånd att döda. Vi behöver inte fråga oss vad som händer om människor som Roman får sin vilja igenom. Det händer redan. Slut citat. Och ett kort citat ur en annan artikel om dödshjälp och assisterat självmord. Dödshjälp har varit lagligt i Belgien sedan 2002. Enbart i detta land avlivas tusentals individer varje år. Länder som Belgien, Nederländerna, Luxemburg och andra perfekta exempel på hur öppnandet av döden till frivillig dödshjälp leder direkt till utövandet av icke-frivillig dödshjälp, vilket är dödandet av sjuka individer som inte kan ge sitt samtycke och till och med ofrivillig dödshjälp, vilket är dödandet av sjuka individer mot deras vilja. Dessa metoder, även om de är avskyvärda, blir normaliserade när ett samhälle anser att vissa liv inte är värda att leva. Slut citat. Ja, det är uppenbart här att dödshjälpen används för att göra sig av med de äldre, hemlösa och andra så kallade då obekväma människor i samhället. Och det var väntat, det är inget förvånande. Vad säger Bibeln? Ja, vi börjar i Gamla testamentet i Första Mosebok 9, vers 6. Den som utgjuter människoblod, hans blod ska utgjutas av människor, ty Gud har gjort människan till sin avbild. Och budordet i Andra Mosebok 20:13 säger ju som vi vet, du skall inte mörda. Nu vill jag bara kort ta upp där att Bibeln skiljer på att mörda och att döda. Men det senare gäller enbart när det är ett domsstraff och en överhet, alltså som polisen idag i vår tid, som kan tvingas att döda för att skydda medborgare i en rättsstat, alltså oskyldiga medborgare, är polisen skyldig att skydda. Och det är någonting då som gäller i alla tider. Och det är inte mord. Och det läser vi om då till exempel i Romarbrevet 13 och vers 4. Överheten är en Guds tjänare till ditt bästa. Och det här gäller i en rättsstat där man har sunda lagar, normala lagar. Alltså inte i diktaturer där man har totalt människofientliga lagar. Det kan man ju tillägga där. Men i en normal stat. Men gör du det onda skall du frukta. Till överheten bär inte svärdet förgäves. Med andra ord, överheten bär inte vapen förgäves. Den är en Guds tjänare. En hämnare som straffar den som gör det onda. Så
det här är skillnad på detta i Bibeln, helt klart. Det är skillnad på att mörda och att döda utifrån när det gäller detta som jag tar upp här. Så skiljer Bibeln på avsiktligt mord som är planerat, och det här gäller i Gamla testamentet, då var det dödsstraff. Men om det var oavsiktligt i självförsvar var det inte så. Så konsekvens och straff berodde på situationen och på motiven. Så står det i Andra Mosebok 22, vers 2. Om tjuven ertappas vid inbrottet och blir slagen till döds, vilar ingen blodskuld på den som försvarar sin egendom. Det här beskrivs när det är nattetid och det är mörkt. Men här är det alltså buden som Gud gav väldigt noga med omständigheter och motiv. Det här gällde i självförsvar om natten, om det gjordes ett inbrott. Och det var alltså inte mord. Bibeln ger ingen rätt att hjälpa någon att dö. Och det beskrivs, berättas om ett par gånger i Gamla testamentet. Men då är det Guds fiender som handlar så. Och ett exempel som vi kan dra parallell till dödshjälp är kung Saul. När han blev dödligt sårad och bad om dödshjälp. Och det står att Saul tog sitt eget liv när hans vapendragare vägrade att döda honom. Men en amalekit berättar att han gav honom dödsstöten efter det. Han gav Saul dödsstöten efter det. Och när David fick veta om det här gav han amalekiten själv dödsstraff för att ha gett dödshjälp till Saul. Och det kan vi läsa om i Andra Samuelsbok kapitel 1. När Jesus tar upp budorden skärper han buden, som vi vet, och det är för att komma åt hjärtat och motiven hos den självrättfärdige. Och Bibeln säger att vi alla är syndare, och vi är ju på grund av synden självrättfärdiga alla, för vi har ju en förmåga att försvara vår orättfärdighet. Men vi erbjuds Jesu perfekta och fullkomliga rättfärdighet. Matteus 22 från vers 36. Här är en laglärd som ställer frågan till Jesus. Mästare, vilket är det största budet i lagen? Och Jesus svarade, du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta och av hela din själ och av hela ditt förstånd. Detta är det största och främsta budet. Sedan kommer ett som liknar det. Du ska älska din nästa som dig själv. På dessa två bud hänger hela lagen och profeterna. Som vi vet så går det aldrig att vända på ordningen på dessa två bud. Som människan gärna vill göra, som inte vill ha med Gud att göra. Du ska älska din nästa som dig själv. Ja, det här är Jesu ord och ingen annans. Det är många som har apat efter och påstått att den citerar, den sa det och den sa det. Det här är Jesu ord från början. Men innan detta så kommer det första budet att du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta och så vidare. Och då blir konsekvensen att vi överhuvudtaget kan lyda nästa, det andra budet som Jesus säger här. Att vi kan älska vår nästa. Att vi kan handla rätt med Guds hjälp. I Guds kraft. Med den helige andes kraft. Bibeln ger självklart tillåtelse. Eller vad ska jag säga. Bibeln ger självklarhet i att lindra smärta för den som är sjuk. Och vi tackar Gud för all sjukvård och medicin som är till hjälp. Som hjälper oss och lindrar smärta och värk. Och den som är dödssjuk kan välja bort medicin som enbart förlänger lidandet och kan välja att bara ta emot smärtlindring om man behöver. Det finns inget tvång där och det är helt naturligt. Det är inget fel i det. Men dödshjälp och aktivt avsluta livet,
Det är en annan sak som inte har något stöd i Bibeln. När Gud förbjuder något, då är det alltid för vårt bästa. Det är för att skydda oss och för att hindra och stoppa ondska emot oss. Och Gud vet alla konsekvenser. Och naturligtvis vet Gud att dödshjälp snart leder till missbruk, där man av girighet och andra själviska och onda motiv gör sig av med dem i någon situation då obekväma. Och det är exakt det som vi läser om idag, där man har i länder där man tillåter dödshjälp. Man utnyttjar dödshjälp helt enkelt och utövar påtryckningar mot den hemlöse, den deprimerade, missbrukaren, den psykiskt sjuke, de äldre, människor med funktionshinder och så vidare. Och det är mord. Människan är skapad till Guds avbild, eller i Guds avbild som det också kan översättas. Gud ger varje människa sitt rätta värde. Människan har värde inför Gud. Synden förstör avbilden, men Gud erbjuder förlåtelse och frälsning i Jesus, Guds son, Jesus Messias. Och han är Guds avbild, den perfekta avbilden. Han är Gud själv. Och han vill frälsa. Guds bud är alltid att värna livet. Och det är förståeligt att en dödssjuk vill förkorta livet. Men Gud ger oss inte den rättigheten. Varje människas liv tillhör ytterst Gud, och vi ska låta livet ha sin gång. För kanske de sista minuterna i en människas liv leder till omvändelse och frälsning, så att den människan får evigt liv i tron på Jesus. Och i jämförelse är det här livet väldigt kort och lidandet bara ett ögonblick, om man jämför med evigheten som Jesus vill ge varje människa som tror på honom och sätter sin tro på honom. Andra Korinthierbrevet 4, vers 16. Därför tappar vi inte modet. Även om vår yttre människa bryts ner, förnyas vår inre människa dag för dag. Här skriver Paulus alltså det som är så ingen kan förneka. Ingen människa kan förneka att vi åldras. Vi bryts ner, kroppen bryts ner, och på åldern så sker det för det mesta genom sjukdom, men vår inre människa förnyas dag för dag i tron på Jesus, och det är den helige ande som gör. Ty vår nöd som varar ett ögonblick och väger lätt bereder oss på ett oändligt rikt sätt en härlighet som väger tungt och varar i evighet. Så skriver han. Alltså detta lidande, det varar i jämförelse bara ett ögonblick med en hel evighet hos Gud. Och det är också, som vi vet, att som vi ofta säger, att Gud låter allt få tjäna hans goda syften. Allt samverkar till det bästa för den som älskar Gud. Och här kan vi också se att Gud på olika sätt låter även lidandet och sjukdom, för här ingår sjukdom och åldrande, helt klart när vi ser i vers 16. Det syftar ju på det. Det är inte bara att lida för sin tro, utan det här är verkligen det lidande som åldrande och andra saker då för med sig av lidande. Att det trots allt är väldigt kort. Det är väldigt kortvarigt. Och Gud verkar i och genom lidandet. Bereder åt oss på ett oändligt rikt sätt en härlighet som väger tungt och varar evighet. Vi riktar inte blicken mot det synliga utan mot det osynliga. Ty det synliga är förgängligt, men det osynliga är evigt. Det är det eviga livet som Gud vill ge. Jesus är livets första, som vi vet. Och han övervann allt det onda på Golgata kors.
Jesus övervann döden också och djävulen som hade döden i sin makt. Och det står i Hebreerbrevet 2, vers 14 i den sista delen av versen. För att han, alltså Jesus, genom sin död skulle göra den maktlös som hade döden i sitt våld, det vill säga djävulen. Så den som tror på Jesus, läser vi också, övergår från döden till livet. Vi får det eviga livet inom oss, Jesu liv. Och det vilar i Guds händer hur länge vi lever här, och det borde få oss att både värna livet och att tänka på att det här livet också har ett slut som vi inte vet när det tar slut. Och att vi inser att frälsningens dag är idag, som Bibeln säger. Och jag avslutar här med två bibelverser från psalm 139 och vers 16. Dina ögon såg mig när jag ännu var ett outvecklat foster. Alla mina dagar blev skrivna i din bok. De var bestämda innan någon av dem hade kommit. Så skrev David i psalm 139, och det är en otrolig trygghet att veta detta, att förstå det. Gud ville att du skulle födas, och han vill ta hand om ditt liv. Han känner till din framtid. Och så får vi lägga våra liv i Guds händer. Det är det tryggaste och bästa vi kan göra. Och det är det vi ämnade till och för. Och så läser vi psalm 90 och vers 12. Lär oss inse att våra dagar är räknade, så att vi får visa hjärtan. Att vi förstår och inser att våra liv tar slut. Men som jag sa, frälsningens dag är idag. Och idag vill Gud frälsa och möta och hjälpa den som ber till honom och söker honom med ärligt hjärta. Och med detta vill jag önska er en fin dag, Guds välsignelse och Shabbat shalom. Det är ju fredag idag. Shabbat shalom.